Då ska jag förenkla och då är det alla termer i första parentesen ska multipliceras med alla termer i andra parentesen. Så vad får vi här då? X gånger x, det är x i kvadrat. Sedan så får jag x gånger minus 2 tredjedelar, så det blir minus 2x genom 3. Sen 2 tredjedelar gånger x, det blir plus 2x genom 3. Och sen 2 tredjedelar minus 2 tredjedelar, då blir det 2 gånger 2, det är 4. Oj, nu blev det jätteliten. Jag skriver 4 där. Delat med 3 gånger 3 som är 9. Sådär. Och då ser jag där att den och den, de två tar ut varandra. Så det jag har kvar här då, det är x i kvadrat minus 4 stycken niondelar. Sådär.